träffa tre tjejer som inte är gulklädda utan har helt andra, en helt annan färg och en helt annan logga. Ni kommer från... Entreprenörsskolan i Leksand. Och vad har ni gjort på Ikea? Vi har fått möjlighet att dekorera lite möbler och det här är en av dem som jag gjort en lite personlig tappning av. Med en enkel schablon. Arbetsinspirerat. Ja, precis. Med en schablon som Ikea har tagit fram för just det här eventet som vi passade på att utnyttja. Ingår det i er utbildning då också från entreprenörsskolan eller? Det här är utanför skoltid. Okej. Okay. Ja, det här är någonting vi har gjort frivilligt för att utvecklas och hjälpa Ikea. Var det Ikea som tog initiativet till det? Eller? Ja, det var det faktiskt. De hade alltså frågat om vi ville vara med på tåget. Och det ville ni gärna vara? Ja, väldigt gärna. Varför det? Det är ju jättekul att ha ett nära samarbete med arbetslivet och få göra riktiga saker och få känna på hur det är på riktigt också. Och Ikea smäller lite högre än mycket annat, eller? Det här är jättestort. Har ni varit med på personalinvigningen så att säga nu också, eller? Ja, vi har varit med några dagar innan också med förberedelser och fått hjälpa till och sett hur det går till innan man startar upp en sån här stor butik. Och det är en rolig erfarenhet. Verkligen. Vad har ni för intryck av det? Det är fantastiskt. Ja. Det är jättefint och jättestort. Så bra att Ikea äntligen kommer till Dalarna. Ja, det var på tiden. Har ni längtat alla tre? Ja.